Hej! Jag heter Jon Wikman och är ansvarig på Madsus i Sverige. Jag har jobbat på den positionen i 18 år nu och nu går vi in i säsongen 2021 och jag ska prata om Rottefällas move som man med fördel kan sätta på Madsus skinskider, vallade skidor och till och med stakskidor nu för tiden. Det finns ju två varianter, en switch move kit som har funnits i, jag tror det är tredje säsongen vi går in på nu. Och sen har vi den nya Move-Race-bindningen. Och jag ska förklara lite skillnader mellan dem. Och att man också kan köpa en av bindningarna och sen uppgradera sig till den andra utan att köpa en helt ny bindning. Utan man köper bara själva fronten. Och då börjar vi då med Switch Move Kit-bindningen. Så är det den här bindningen som har en ratt i fram. Där du har en position på centrum, nollläget, Och den kan man då justera bakåt, två halvar, Det är 12 mm. Och så kan jag dra ett halvvarv till. Då får jag 24 mm bakom centrum. Det här gör att fronten på spannet höjs upp och jag får ett bättre glid. Skinnet eller fästvallan ligger höger från snön. Sen kan jag då dra mig tillbaks till nollan två halvvarv. Och så kan jag till och med gå fram 12 mm framför centrum för att få ett säkrare fäste. Det kan också vara så att man ser möjligheten med den här flytten att jag också flyttar trycket under skidorna i spåret vilket gör att jag får en, en annan anläggningsyta i spåret, vilket kan vara en fördel under ett långlopp. Om man då tittar på move Race bindningen så har du ett nollläge som den sitter i från start. Och sen har du bara en position till och det är 30 mm bakom. Så då trycker man lite i sidled och sen så drar man framåt och hakar fast den. Då har jag flyttat ett svep 30 mm, Vi är alltså längre bakom centrum än på Switch Move-Kit-bindningen. Tanken är här att du ska enkelt flytta dig fram och tillbaka under ett lopp. Faktiskt då. Så faktiskt Du kan ha nollläge för att säkert fäste. och Sen så har du ett 30 mm bakom, ett stakläge, Nu du ska kunna verkligen trycka på utan att du ska känna av fästvallan. Man flyttar sig till, tillbaka till nollan, då, då drar du bara framifrån så här. Och så rakt bak och trycker ner, och så är du tillbaka på noll. Då. Som jag sa från början då så kan du köpa en av bindningarna, men sen kan man köpa till fronten bara, för att då byta ut fronten med samma övrig bindning då. Så här har ni två kanonbindningar som jag rekommenderar på Madsus skidor till kommande säsong.